Hej igen och välkomna till ett nytt spännande Sport vi glömt. I serien av märkliga idrottshändelser som inträffat på våra arenor genom tiderna har vi idag kommit fram till svensk simsports kanske största skandal någonsin. För alla inblandade kommer den 19 juni 1964 i Ronneby alltid att riva upp känslor och stå som ett historiskt datum. Ja, det där var alltså inspelat i förväg med tanke på kvällens ämne. De internationella simspelen i Ronneby 1964. En fläck i den svenska simhistorien. Det hela började alltså med att en av simmarna diskvalificerades för så kallad avsiktlig tjuvstart. Vad som hände då var att simmaren i fråga hoppade upp och klippte till sin tränare som i sin tur blev så ursinnig att han bet tävlingsledaren i låret som då rusade upp i publiken och slog ner en dam och så var det hela igång. Strax slogs alla deltagare, ledare, funktionärer och publik med varandra på bassängkanten, i vattnet, ja, överallt. Hur denna kalabalik sen slutade har vi väl aldrig riktigt fått reda på. Men med oss här ikväll har vi en av deltagarna i denna otroligt tragiska tillställning, nämligen Bo Kolan Kraft, eller BKK som det också kallas. Välkommen hit, BKK. Tack. Ja, Bo Kolan, vad säger du? Vad är ditt minne från den 19 juni 1964? Ja, du var ju kanske en av de allra hårdast drabbade i den här sorgliga historien. Har du något speciellt minne från den? Nej. Tack, Bo Kolan, för att du ville komma hit till Sport vi glömt. Nästa vecka är vi tillbaka igen med något nytt spännande ur våra idrottskröniker som eventuellt någon kanske minns. God afton!